ska man rensa sitt hem om man aldrig har rensat förut? Eller om man tycker att det är svårt, vart börjar man liksom? Hur ska man göra när man rensar sitt hem för att det ska vara effektivt och att man ska orka rensa liksom? Det ska vi prata om i dagens video. Okej, jag tänker ge er de bästa verktygen för hur du kan rensa ditt hem och verkligen få det städat och i ordning, snyggt och organiserat. Precis så som du drömmer om att ditt hem ska vara, okej? Så det här är mina bästa tips. Tips nummer ett, hörni, om ni inte vet vart ni ska börja, om ni tycker att det är svårt att rensa, det är att börja med att rensa ut mat, okej? Alltså gammal mat som du har i skafferiet, gammal mat som du har i kylskåpet, i frysen. Alltså börja med att rensa ut och slänga gammal mat eller mat som du vet att du inte kommer använda. För att det här är någonting som inte du har en personlig eller sentimental koppling till. Vi alla har någon gång behövt slänga mat, tyvärr. Men någonting som har legat i kylskåpet och blivit för gammalt. Alltså börja med att rensa ut köket, mat som du har i köket. Det är absolut bästa stället att börja rensa på, tycker jag, om du aldrig har rensat förut eller om du tycker att det är svårt. För att andra ställen i ditt hem så har du oftast en personlig koppling till det. Du har en sentimental liksom koppling eller emotionell liksom så här. Ja, men den här saken fick jag av min farmor när jag var 10 år gammal, whatever. Så om ni inte vet vart ni ska börja rensa, börja med att rensa ut gammal mat. Tips nummer 2 som det är dags att fokusera på nu när du har rensat ut mat, det är att du ska rensa ut och slänga förpackningar och rent av skräp som du har hemma. Alltså ta en påse bara och sen går du runt i ditt hem och slänger tomma behållare, tomma kartonger, tomma burkar, vad det nu kan vara. Alltså gå in i ditt badrum till exempel. Du kanske har tomma shampooflaskor som står i hyllan eller på golvet eller vart du nu har dem. Släng de här shampooflaskorna i den här påsen. Sen tar du med den här påsen, du går in i nästa rum där hemma. In i köket kanske har du reklamblad som ligger på köksbordet. Har du gamla kvitton någonstans? Har du någon tom kartong eller någonting? Alltså släng alla de här sakerna i den här påsen. Sen tar du den här påsen när du är klar. Du lägger den i din bil, om du har en bil. Och sen så åker du till återvinningen och där sorterar du alla de här skräp. Sakerna. Alltså alla de här kartongerna eller behållare eller vad det nu är, okej? Okay? Eller promenerar eller ja, hur du nu gör. Du tar den här påsen i alla fall och gör dig av med sakerna. Okej, okay, sak nummer 3 som du ska fokusera på nu, det är att rensa det som stör dig hemma. Så om du medvetet nu tänker på ett område i ditt hem som du stör dig på. Något som stressar dig, som irriterar dig på ett eller annat sätt. Något som känns lite så här jobbigt bara liksom. Ta tag i det området. För att det kommer ge dig så mycket mer motivation sen när du är klar med det. För att fortsätta rensa resten av ditt hem. Jag kan ge ett litet exempel från vårat hem. Så vi har inne i köket har vi en kökslåda som var fullproppad med såna här ugnshandskar. Nej, vad heter det? Ugnsvante. Jo, men ni vet när man tar ut någonting ur ugnen när man lagar mat för att inte bränna händerna. Såna ugnsvantar. Vi hade trippla uppsättningar, tror jag. Och det var liksom svårt att stänga den lådan. Och det var någonting som både jag och min sambo Magnus störde oss på. Så nu har vi rensat ut saker ur den lådan, så nu kan vi stänga den lådan lätt och enkelt. Och det är sådana områden i ditt hem som jag tycker att ni ska ta tag i om ni är nya på att rensa. Okej, så nu har jag nämnt 3 områden i ens hem som jag tycker att man ska ta tag i och rensa. I alla fall om man tycker att det är svårt att rensa. Okej, så ta tag i mat, börja rensa ut mat, ta tag i skräp, uppenbart skräp. Och sist men inte minst, ta tag i något område som stör er, som stressar er. Och helst inte stora områden, utan typ så här små lådor bara som är kaos typ. Alltså ta och rensa ut dem. Så, nu finns det ju som ni vet olika sätt att rensa på. En del av er har förmodligen hört talas om Marie Kondos metoder. Men det handlar kort och gott om att man rensar en kategori i taget. Så exempelvis, du tar alla dina böcker som du äger, du lägger dig i en hög och sen så börjar du rensa ut. Det här kan kännas väldigt överväldigande för en del personer. För en del människor så är det jättebra, det är det som krävs, alltså att man känner att man blir överväldigad. För det är då man inser att man har extremt mycket saker som man måste rensa ut. Men för andra personer så är det så överväldigande att man inte orkar ta tag i det, okej? Okay?
Så, alltså lite så här, man får känna av hur man är som person helt enkelt. Vilket sätt som fungerar för en bäst när det kommer till att rensa. Men det jag vill säga med det är att det finns olika sätt att rensa på. Okej, man kan rensa efter kategori, man kan rensa efter rum, bla bla bla. Men hur som helst, jag ska dela hur jag brukar rensa och som jag tror är det enklaste sättet att rensa på, okej? Okay? Så det jag har gjort väldigt mycket på senaste tiden när jag har rensat där hemma, det är att jag exempelvis, jag drar ut en låda som jag har och sen så plockar jag ut de sakerna som jag inte längre behöver. De plockar jag ut, lägger dem i en påse till exempel, okej? Okay? Och sen så är jag klar med den rensningen. Ni ska inte börja organisera, ni ska inte hålla på och städa, ni ska bara rensa, okej? Ta en låda, dra ut den, plocka ut de sakerna som ni inte behöver, sen stänger ni den lådan. Alltså, ni måste göra en sak i taget, för annars kommer det bli för mycket, okej? Så det enda du behöver göra, det är att bestämma dig för vad du vill rensa, vilket område, vilken sektion liksom. Du kanske har en liten hylla hemma som du vill ta tag i, du kanske har ett bord som är fullt med massa saker. Bestäm dig bara vilket område helt enkelt. Gå till det där bordet till exempel. Och sen så börjar ni plocka bort de sakerna som ni inte vill ha. Så det här leder oss nu vidare till nästa punkt. Vilket är, hur gör man nu när man har rensat ut saker? Rensat ut saker. Alltså vi har fyllt upp kanske en påse med de här sakerna som vi inte längre vill ha i vårat hem. Vart ska de här sakerna ta vägen nu då, om de inte ska vara i vårat hem? Nu kan det ju vara som så att vissa saker kanske du behöver källsortera och andra saker kanske du hellre ger bort till någon. Och då är det ju som så att det finns massa olika organisationer som du kan skänka bort sakerna till, alltså second hand. Du kan ge bort till Myrorna till exempel, det finns över hela Sverige. Så det kan du skänka bort och de tar emot allt ifrån möbler till porslin till textilier eller dekorationsfigurer. Tallrikar, alltså de tar emot allt liksom. Så det är ett alternativ att skänka bort till lokala loppisar eller Myrorna till exempel, organisationer. Du kan också testa att lägga ut en annons på Facebook så att någon kommer och hämtar upp sakerna hos dig. Men det jag vill säga här är att det viktigaste i den här punkten, när du faktiskt ska göra dig av med sakerna, det är att du behöver göra dig av med sakerna ganska snabbt. Alltså gärna omgående när du har rensat ut. Och det lättaste sättet att bli av med något snabbt är genom att antingen ge bort det gratis eller att slänga det. Och jag tror att man kan bli förvånad över hur mycket saker man har hemma som faktiskt kan åka direkt till återvinningen. Alltså gamla kartonger, elektroniksaker som inte fungerar, gamla underkläder, strumpor som du bara kan kasta på en gång. Så börja i den änden. Alltså gör dig av med sakerna så snabbt som möjligt för att det är någonting som jag tror är väldigt, väldigt viktigt. Det var i alla fall för mig när jag precis hade börjat rensa här hemma. Det är väldigt, väldigt viktigt att göra sig av med sakerna snabbt för att då får man den här känslan och befrielsen snabbt. Man får en belöning snabbt och den är väldigt, väldigt viktig för att hålla motivationen uppe. Så jag hade med andra ord inte försökt mig på att sälja massa saker, alla prylar man har. Det hade inte varit det första jag hade gjort om jag liksom hade velat börja rensa mitt hem. Det var inte det första jag gjorde när jag började rensa hemma. För att sälja saker, det är någonting som är väldigt tidskrävande. Det tar mycket tid, alltså det tar mycket energi och det stannar upp processen liksom. Även när du har tänkt så här, åh den här ska jag rensa ut, så kommer ju den vara kvar i ditt hem en längre tidsperiod liksom. Så det blir väldigt så här. Man hamnar på en platå typ om man ska rensa ut saker. Så jag hade inte börjat med det. Så börja med saker som du kan slänga eller som du kan ge bort gratis utan liksom att det känns jobbigt för dig. Oj, nu håller jag på här med håret. men börja med de sakerna. Sen när du kom in i rensningen, ja men då kan det bli aktuellt att eventuellt börja sälja av lite saker. Okej, men hur gör man då med saker som man har lite svårt att släppa taget om? Saker som man liksom är lite osäker på. Hur gör man med de här sakerna? Så jag kan ta ett exempel från mig då. Alltså jag kan exempelvis vara ganska osäker på vad jag ska rensa ut när det kommer till mina kläder. Jag kan tycka så här att, åh den här tröjan den är så fin. Jag kanske kommer använda den lite mer framöver. Eller åh jag är lite osäker. Ska jag rensa ut den? Ska jag inte rensa ut den? Jag tycker att det är ganska svårt liksom. Du vet, man är inte riktigt emotionellt redo att
släppa taget helt enkelt, oavsett vad det är för ursäkt man har liksom. Det jag har gjort då i såna perioder, framförallt med mina kläder då, det är att jag har plockat ut de här kläderna som jag har varit lite osäker på. Jag har lagt dem i en påse och sen så har jag lagt undan den här påsen i en garderob någon annanstans liksom. För att då har jag fått känslan av hur det känns att ha mer utrymme i min garderob, för att det är liksom det jag har velat. Jag vill rensa ut kläder för att få lite mer plats i min garderob, lite mer luft liksom mellan kläderna. Då får jag liksom känna av fördelen med hur det känns. Jag har ändå kvar de här kläderna någon annanstans i hemmet som jag liksom är lite mer osäkra på, lite emotionellt liksom bundna till fortfarande. Och sen så låter jag det gå en tid, en månad, 2 månader kanske. Jag brukar för övrigt ta en post-it-lapp och sen så skriver jag datumet när jag rensar liksom. Eller rensar. Jag lägger, klistrar fast den lappen på den påsen. Efter att det har gått 1 månad, 2 månader, den tidsperiod du nu väljer, då kan du ju gå tillbaks till den här påsen, se om det är någonting som du vill ha in i din garderob igen, eller om du har plockat ut någonting ur den här påsen och lagt tillbaka det i din garderob. Fine, liksom. Men är det någonting som är kvar där i den här påsen, så gör du av med den här påsen. Och så kan man liksom göra med alla saker i ens hem. Alltså, testa bara att ta en flyttkartong, lägg ner dina småsaker i en flyttkartongen och ställ undan det i förrådet eller i garaget eller i din källare eller hur du nu bor. Ställ bara undan de här sakerna i den där flyttkartongen liksom, och se hur det känns att leva med färre saker fast att du liksom ändå har kvar dina saker, okej? Okay? Om du tycker att det är svårt, om det är så här emotionellt bundna till sakerna fortfarande. Men detta är ändå ett effektivt sätt, tycker jag, att öva upp sig till att kunna rensa och göra sig av med saker. Släppa taget om man tycker att just den biten är svår. För ibland är man så attached, alltså man är så fast med sina saker i ens hem. Om man är där så är det jättesvårt att rensa. Men det här är ändå ett sätt som kan göra att man kan testa på att leva med färre antal saker. Men att det ändå finns kvar i ditt hem, undangömd i den där lådan. Så du kan ändå vara trygg liksom. Men sen kan det ju också vara hälsosamt att tänka över lite grann. Reflektera varför man är så fäst vid sakerna som man äger. Alltså, är materiella saker det absolut viktigaste i ditt liv? Ja, varför? Nej, men varför har du kvar dem då? Alltså, man behöver reflektera lite grann kring det, tänker jag. Alltså, vad grundar det sig i att man har svårt att göra sig av med saker? Alltså, har du ett shoppingberoende? Var ärlig mot dig själv. Har du ett shoppingberoende? Eller har det med din uppväxt att göra? Alltså, när man växte upp, det kanske var som så att man hade svårt att köpa saker. Man kanske inte hade råd med att köpa massa saker. Har det gjort att idag, när du är vuxen, att du behåller allt du äger just för att du inte hade den friheten när du växte upp liksom, att kunna köpa det du ville till exempel? Det är sådana saker som man behöver reflektera kring, tror jag, och som kan vara hälsosamt att tänka igenom. Många gånger så finns det en liksom orsak till varför man har väldigt mycket saker och varför man tycker det är svårt att rensa. Men många gånger kan det också vara som så att man helt enkelt bara inte har lärt sig att rensa. Vi lever i ett samhälle som säger åt oss att köpa, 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 men det är inte många som säger åt oss att rensa, rensa, rensa. Så det kan ju bara vara en sån simpel sak att man inte har lärt sig att rensa ut saker. Så har det i alla fall varit för mig. Sen vill jag också påminna om att man behöver inte skämmas för att man har mycket saker i ens hem. För som sagt, det kan finnas en miljon olika anledningar till varför man har mycket saker och varför man vill rensa sitt hem. Jag kan dela en personlig anledning till varför jag började rensa väldigt mycket. Och det var ju för att, kort och gott, för att 2 hushåll skulle bli 1 hushåll när jag träffade Magnus helt enkelt. Och då har man naturligt liksom dubbla eller kanske trippla uppsättningar av allting. Det var faktiskt inte så länge sedan nu som vi precis rensade undan massa serviser. Alltså, vi hade trippla uppsättningar serviser. Alltså tallrikar. Vi hade jättemycket tallrikar. Och allting har liksom varit instoppade i våra skåp inne i köket. Och det har fått plats. Så det har liksom inte varit en big deal för oss. Men nu har vi precis gjort oss av med 2 uppsättningar. Så vi hade lila tallrikar som vi har plockat undan nu. Och vi hade vita tallrikar som
vi köpte gemensamt. Alltså de lila tallrikarna, det var Magnus tallrikar från början som han hade. Och sen köpte vi de vita gemensamma. Och sen hade jag, eller jag har, fin servis, alltså fin porslin. Som kommer ifrån Rörstrand. En del av er har förmodligen hört talas om Grön Anna. Så det jag vill komma fram till, det var att vi hade i alla fall väldigt, väldigt mycket porslin. Som ni kan tänka er. Väldigt mycket tallrikar hade vi. Och då sa jag till Magnus, alltså ska vi inte ta och rensa ut typ två uppsättningar? Vi behöver väl inte ha tre uppsättningar tallrikar liksom. För vi använder inte ens allt. Och Magnus höll med, tack och lov, skulle vara jobbigt om han inte gjorde det. Men han höll med och då vill jag prata lite om kvalitet versus kvantitet. För att det är någonting som jag har reflekterat över väldigt nyligen faktiskt. Så här, vi hade ju tre uppsättningar tallrikar säger vi nu. Lila tallrikar, vita tallrikar och gröna tallrikar. Alltså Gröna Anna liksom. Och det är ju det finaste och dyraste porslinet. Så uppenbarligen så vill vi behålla det som är det mest kvalitativa. Och det var ju också det vi gjorde. Så vi rensade ut de lila tallrikarna, vi rensade ut de vita tallrikarna. Båda de uppsättningarna var från IKEA för övrigt. Och sen så behöll vi Grön Anna, finporslinet. Och det är någonting som vi använder dagligen nu. Och det är någonting som jag vill poängtera, hörni. Alltså, vi är många som har så mycket fina saker i våra hem, saker som vi älskar och som vi verkligen liksom är rädda om. Och just det här med porslin tror jag är ett väldigt bra exempel. Alltså, man har liksom fin porslin som man tar fram ibland, kanske på julafton eller andra så här special occasions liksom. Man har fin porslin som man tar fram ibland. Och jag tror att jag har kommit till en punkt i livet där det känns nästan lite märkligt att man gör så. Alltså det känns lite märkligt för mig. Att man bara tar fram de här sakerna som man älskar ibland. Alltså borde vi inte ta fram och använda de här sakerna varje dag? Alltså saker som skänker oss glädje. Som har bra kvalitet. Som vi älskar. Alltså livet är nu. Livet är nu. Ska vi inte njuta av de här sakerna nu? För mig är det liksom mer logiskt. Det är mer logiskt för mig att använda Grön Anna tallrikarna varje dag. För att jag älskar dem. De är så fina och de har bra kvalitet. Så ja, det är verkligen någonting som jag har reflekterat över nu. Att liksom, ja, gör det av med det överflödiga och behåll det som är mest kvalitativt som du älskar och använd det varje dag. Okej, så det här leder oss vidare till nästa punkt som jag vill lyfta. Vilket är liksom, hur mycket ska man ha? Alltså hur mycket saker ska man äga? Egentligen. Och jag vill säga så här att det finns inget rätt eller fel av hur mycket prylar man ska ha i sitt hem. Det finns inget rätt eller fel. Vi kommer ha olika mycket saker i våra hem för att vi är olika personer. Vi har olika intressen. Och för mig exempelvis är det väldigt logiskt att jag har en mascara när det kommer till smink. Det är väldigt logiskt för mig att jag har två stycken läppstift i min sminklåda liksom. Och att det är allt jag har. För mig är det väldigt logiskt för att mitt intresse för smink är inte lika stort längre som det har varit en gång i tiden. Men för någon annan så är det minst lika logiskt att ha trippla uppsättningar av smink till exempel. För man kanske jobbar som med smink. Alltså man kanske är makeup artist liksom. Eller man kanske har ett jättestort intresse för smink till exempel. Eller vad det nu kan vara för intresse man har, alltså då är det mer logiskt att man har mer utav den kategorin i sitt hem. Och eftersom att vi har olika intressen så är det också okej att samla på saker, hörni. Alltså det är okej om du har, alltså jag kan ta ett exempel från oss, Magnus till exempel, min sambo, ni vet, han har hela skåpet full med massa Mumin-muggar för att han samlar på Mumin-muggar. Och det är så himla gulligt tycker jag. Alltså han står varje morgon där, öppnar skåpet och sen så väljer han omsorgsfullt vilken Mumin-mugg han ska ha till sitt morgonkaffe. Jag tycker det är jättegulligt. Och han blir ju glad av det och jag blir glad när jag ser att han är glad. Och jag själv till exempel är ganska svag när det kommer till inredning. Alltså det är väldigt lätt för mig att köpa något extra kuddfodral till en kudde som jag kan ha i soffan. Det är väldigt, väldigt lätt för mig att köpa en ny vas till min samling vaser som jag redan har hemma. Och detta vill jag tala om för er, att det är liksom inte fel att
ha massa saker av en kategori i ens hem om det ger dig glädje, om det är liksom det du brinner för. Så jag vill verkligen understryka det här, att det finns ingen rätt eller fel med hur många antal saker du ska ha i ditt hem av en viss kategori. Och jag berättar det här just för att jag fick en kommentar på min YouTube. Det var ganska länge sedan nu. Men det var någonting i stil med, jag tror det var på någon rensningsvideo jag gjorde eller någonting. Men kommentaren så var något i stil med typ så här: hur mycket ska jag äga av doftljus, säger vi. Jag tror det var typ doftljus. Men hur många doftljus är okej att äga, typ alltså. Och det är ju som så att ingen kan tala om för dig hur mycket du ska äga av någonting. Jag kan inte tala om för er hur mycket ni ska äga av någonting. Alltså det kan bara ni avgöra. Det är liksom bara en själv som kan känna efter om man ska rensa ut någonting eller om man inte ska göra det. Och du känner efter genom känslan av att, alltså, känns det som att sakerna äger dig? Känns det som att du drunknar i dina saker? Eller känns det som att du blir exalterad över de här sakerna? Alltså det är det som man måste gå in i sig själv och känna efter. Om det är dags att rensa eller om du kan ha kvar sakerna. Så med andra ord, blir du exalterad över att du har 100 stycken doftljus i ditt hem, so be it. Alltså, var exalterad, okej? Okay? Men om det känns som att det är lite too much, det börjar liksom kännas som en tyngd på ryggen, då är det dags att rensa, hörni. Okej, okay, hoppas ni fick lite praktiska tips nu och idéer på hur ni faktiskt kan rensa ert hem, hur ni faktiskt börjar. Så sammanfattningsvis, hörni, nummer 1, börja med att rensa ut mat. Kolla i skafferiet liksom, har ni någonting att rensa ut där? Nummer 2, ta tag i allt skräp som ni har hemma. Gå runt med en plastpåse liksom, kolla runt överallt där hemma. Ni har kartonger som ligger där, tomma behållare. Ni kan rensa ut de sakerna. Och nummer 3, ta tag i områden som ni stör er på där hemma. Vi alla har något litet område som känns lite jobbigt. Ta tag i det området för det kommer ge er mycket mer motivation sen till att fortsätta att rensa. Okej, det var allt för mig. Tack och hej! Vi ses i nästa video, hörni. Hejdå allesammans!